Välkomna upp. Anneli, vad var det här för någon slags rapport? Ja, vad ska vi säga? Det man blir nyfiken på, tänker jag, det är nästan det som Tobias slutade med. Vad är det för deltagare? Vad tänker de? Varför kommer de dit? Och ja, dina avslutande frågeställningar där egentligen, är det samma personer eller är det andra personer man når? Det tycker jag är oerhört intressant och det hoppas jag att ni kommer att reda på mer om. För det är klart att, och jag fick också en tanke där när du pratade om att är man samhällsintresserad går man på en föreläsning hellre än på en studiecirkel. Det kanske till och med är så att man går på det istället för till ett politiskt parti som man gjorde för. Vi vet att alla de politiska partierna kämpar med bristande intresse för liksom det dagliga partipolitiska arbetet. Så att det här kan vara ett sätt att vara samhällsengagerad lite mer på ens egna villkor. Och det tror jag är en samhällstrend som man kan se på olika håll, att vi söker lite kortare engagemang och inte så långsiktiga. Men Gunilla, statens avsikt med folkbildningen är ju att man ska bli engagerad samhällsmedborgare, kunna påverka sin personliga situation och liv, och man ska utjämna utbildningsklyftorna och delta i demokratin. Gör de här kulturprogrammen det? Ja, absolut. Det gör de. Jag tycker att som man visar på här att man går på mängder av föreläsningar och att man är aktiv och att man träffar andra människor gör ju att man också diskuterar olika saker. Och att man tar med sig kunskaper som man får med sig dels genom föreläsningsverksamheten men också kulturprogrammen som man är med på olika sätt. Och det gör ju att man får fler aktiva människor som kanske vågar ta för sig lite mer, som du också pekar på, att man vågar stå på scenen. Det kan ju vara ett led i att man också vågar säga vad man tycker och tänker. Så att absolut är de här programmen jätteviktiga för demokratin. Men vad säger det här, Inger, om politiken när kommunerna halverar sina bidrag till studieförbunden? Det är säkert en beklaglig utveckling. Nu är jag representerar en kommun som kanske inte har varit lika hårdhänt mot sina studieförbund. Och jag är glad för att Jönköpings kommun ändå har en summa per invånare som är, ska vi säga, hyfsad. Sen har vi låga staplar och mycket annat. Men naturligtvis så är det ett bekymmer och demokratisynpunkt om vi inte tillåter det fria kulturlivet som studieförbunden utgör. Så där har vi ett ansvar. Och Samuel, vad får det här för konsekvenser nere på golvet i folkhögskolorna mot den här utvecklingen? Ja, i folkhögskolan kan jag inte säga så mycket om. Inom studieförbunden, ja. Du måste hjälpa mig med frågan så att jag... Ja, vad det får för konsekvenser för studieförbunden att man har den här mer riktade verksamheten som man väl skulle kunna säga om kommunprogrammen eller kulturprogrammen? Jag är inte riktigt med att man är med på din alltså, fråga. Om jag säger så här, studiecirklar har varit det som man har hållit på med mest förut. Nu är det mer enskilda tillställningar. Ja, så. Vad får det för konsekvenser för er? Då är jag med. Vi jobbar ju fortfarande med studiecirklar väldigt mycket, så är det ju. Sen tror jag det som jag sagt innan också här, att det handlar mycket om att det är nog ändå så att det kan vara lättare att gå på ett arrangemang, va? Än vad det kan vara att gå på en hel studiecirkel. Konsekvensen av det kan ju se olika ut. Det är klart att ett kulturarrangemang, rent ekonomiskt, så kan det vara ganska kostsamt att ha ett kulturarrangemang med en föreläsning. Det kan vara kostsamt att ha en studiecirkel också, med ledare och annat. Man får lägga högre vikt, tror jag, vid att säkra kvalitet och säkra bra kulturarrangemang. Så är det ju. Claes Uno, vad drar du för analyser av den här rapporten? Ja, vi har ju många kopplingar till folkbildningen, kan man säga. Jag kommer från Myndigheten för kulturanalys och vårt övergripande uppdrag är ju att utvärdera regeringens kulturpolitik. Ganska spännande uppdrag. Och vi har också ansvar för officiell statistik. Och en rapport som vi återkommande ger ut vartannat år handlar om samhällets utgifter för kultur. Och den brukar väcka ett visst intresse. Man tittar på hur mycket man sätter av för olika delar. Det många inte gör det är att man inte kopplar ihop utgifter för kultur och folkbildning. Man tänker inte att en så stor del av folkbildningsanslaget faktiskt går till kultur. Fokus har för vår del legat mycket på utvärdering av den så kallade kultursamverkansmodellen, som är ett nytt decentraliserat sätt att fördela pengar till kultur. Och tittar man på hur de pengarna används så är det en ganska stor skillnad mellan
De pengarna och de pengar som kanaliseras via folkbildningen, de pengar som kanaliseras via kultursamverkansmodellen, används i mycket stor utsträckning till de etablerade kulturinstitutionerna. Det är Norrlandsoperan och det är Malmö stadsteater och Göteborgsoperan och vad det nu kan vara, Umeå symfonietta. Och de koncentreras också till huvudorterna i många regioner. Vi har gjort en fallstudie i Jämtlands län och i Kronobergs län. Och i Jämtlands län så blir det ju en fokusering kring Östersund, vad som händer där. Randkommunerna hamnar utanför. Tittar vi i Kronoberg så är samma sak där med Växjö i centrum. Och jämför man då med hur pengarna som fördelas på det här sättet och via folkbildningsanslaget, så tränger de ut i kapillärerna på ett helt annat sätt. Det kommer andra samhällsgrupper till del. Och det tycker jag är väldigt spännande att göra den här jämförande analysen med hur pengarna som går via olika kanaler används. Så det är en sån här generell reflektion som jag gör. Anneli, vill du säga någonting om det? Förstås en stolt företrädare för 10 studieförbund som faktiskt kan säga att vi har kulturverksamhet i alla kommuner i Sverige. Och det skulle inte finnas kulturverksamhet i alla de kommunerna om det inte fanns studieförbund som tog på sig det ansvaret och det engagemanget. Och det tycker jag är väldigt kul. Men vi pratar om kultur. Vad är det för kultur vi pratar om? Ja, det bestämmer ju egentligen deltagarna i folkbildningen, det som är så fint. Och sen är det förstås så att det är mer så i studiecirkelverksamheten än i kulturverksamheten. Men jag tror att studieförbundens styrka är ju att man är lyhörd och att man försöker fånga in vad det är människor vill göra. Men man pratar också om kulturarv när det gäller studieförbunden. Vad är det för kulturarv? Är det någon som vill svara på det? Jag tänker att det kommer nya grupper av människor till Sverige som har en annan kultur med sig. Och vi har ett studieförbund som heter Ibn Rushd till exempel, som också kommer in på arenan här. Vad är det då? Vad är det som händer här nu? Ja, det händer ju massor med spännande saker, verkligen. Och det är oerhört spännande att vi har ett islamiskt studieförbund, ett muslimskt studieförbund som tar med sig sin kultur och sina traditioner och på folkbildningens villkor kan utveckla det. Det finns ju också i de andra studieförbunden en massa sådana inslag. Massa människor med annan bakgrund, annan religion än den som de flesta i Sverige omfattas av. Och så. Det är väl väldigt viktigt att de nya grupperna och deras studieförbund får en chans och en möjlighet. Därför det visar sig att det har varit en fantastisk skolning i det demokratisk fostran att gå i studiecirkel. Så att det är någonting vi bör exportera och verkligen se till att våra nya grupper får ta del av. Antingen genom egna studieförbund kan ha sina fördelar, men också genom de etablerade studieförbunden som man har idag. Så att vi inte nischas för mycket. Men hur skapar man de här kontaktytorna här emellan då? Samuel. Ja, alltså, jag skulle hänga på det första också. Där. Vi jobbar mycket med ortodoxa kyrkan i Bilda. Och det möter vi också. Det är jättespännande när man tittar på och ska skriva verksamhetsberättelser varje år. Så tittar man på hur ser arrangemangen ut när det gäller kulturprogram inom ortodoxa kyrkan. Och ser den bredden som är där. Allt ifrån föreläsningar kring Ninevefastan, föreläsningar om syriansk tro och liv och så vidare. Och till... när man läser föreläsning om hur man tar hand om ungdomar, hur hanterar man drogsituationer och så vidare. Så du har en gigantisk bredd. Så jag gör mig väldigt, väldigt stolt varje gång jag tittar i de listorna där och ser mötet emellan just det här, den kulturen man kommer ifrån och det samhälle man kommer in i. Då. Sen tror jag vi har en resa att göra just det här, hur låter man olika kulturer möta varandra och integreras. Och det är en svår fråga givetvis att jobba med det, men jag tror också där har vi om man går upp i en organisatorisk nivå så har vi en uppgift att fylla där man får jobba med olika grupper, olika medlemsorganisationer som får möta varandra på stämmer, verksamhetsforum och samtal och annat där man får möta i och dela utifrån de olika kulturer och sätt som man organiserar det på. Om vi går jättespännande mångfald. Om vi går tillbaka till kulturprogram, ja, du vill säga någonting Tobias där. En sak som är väldigt bra att komma ihåg i sammanhanget är hur stor roll föreningslivet spelar när vi talar om studieförbund. Att en väldigt stor andel av den här verksamheten sker i föreningslokaler och i samarbete med, där studieförbundet samarbetar med föreningar och arrangerar tillsammans. Så mycket av den här verksamheten som Ibn Rushd har till exempel, när jag pratar med dem i Helsingborg, så pratar vi om verksamheter i små lokala muslimska föreningslokaler, i källare ofta.
Vi pratar om samarbeten som du var inne på med ortodoxa kyrkor. Så vi har alltså ett väldigt djup i det här arrangemanget. Det är inte någon som kommer ut och gör någonting, utan det är ett samarbete där någon lokalt gör någonting tillsammans med ett studieförbund. Samtidigt så spelar det roll därför att de här inte blir lika isolerade. Om studieförbundet har ett bra samarbete så ser man att de här föreningarna kommer in i det svenska civilsamhället på ett annat sätt. Därför att de får en uppkoppling mot det så att säga väldigt etablerade civilsamhället som finns, som studieförbunden också är en del av. Och man kan peka på till exempel, om vi talar om muslimer, kan man peka på väldigt intressanta ekumeniska kulturprogram som jag sätter Svenska kyrkan och muslimska organisationer har gjort saker tillsammans, ofta i samarbete mellan Bilda och Ibn Rushd eller Sensus och Ibn Rushd. Det är liksom möjligheten att i samarbete ökar därför att kontakterna ökar. Och hur står det i relation till kulturprogrammens utveckling? Det har ökat samtidigt, men jag kan inte säga att det är ett kausalt samband. Men visst. Och i och med att det är så många arrangemang i samarbete med föreningar, både studiecirklar och kulturprogram, så spelar det roll. Det är en förutsättning för den sortens samarbeten. Det börjar ju bli så att när man slåss om pengarna så vill man också styra pengarna. Claes Uno, hur ser det ut? Ja, som många känner till så fanns det en utredning som nyss har lämnat ett betänkande, Folkbildningsutredningen, som föreslog att man mer systematiskt skulle utvärdera hur pengarna används inom folkbildningsanslaget. Ska jag spekulera? Jag brukar inte göra det eftersom jag är forskare. Jo, men det blir roligare då. Ja, det blir roligare då. När man inte, för det första så är det inte så många som känner till att det är så mycket pengar som faktiskt går till kultur som går via det här anslaget. Och det finns många som är verksamma i kultursektorn som inte får del av de här pengarna. Och samtidigt som det vore intressant naturligtvis att visa på att det är så väldigt mycket som görs för kulturen, så är det ju en risk i det. Man visar ju hela stora tårtan här som finns, för det är ju inte ett oansenligt anslag som går till kultur. Och kanske uppstår det en politisk diskussion om det nu skulle bli så att det går som i andra länder i vår omvärld, att man måste göra drastiska nedskärningar inom kulturområdet. Vi hoppas ju inte det, vi tror ju inte det. Sverige har en stabil ekonomi. Men om det skulle vara så finns det ju en risk att man börjar titta på den här tårtan. Och min erfarenhet utifrån som utvärderingsforskare och med kunskap om hur man använder utvärderingar, så är det så att politiker vill gärna luta sig mot någonting när man fattar svåra beslut. Vi har ju en politiker här bredvid oss, på snart både var vi frågan där, men det är väldigt svårt. Folkbildningsanslaget är en helig ko. Från vänster till höger tycker man att folkbildningen är viktig, men man går in i den med lite olika förtecken. Och att skära ett köttstycke ur en helig ko, ja, ni kan tänka er själva, och kon ska också överleva förstås, det är väldigt dramatiskt. Och då är det väldigt bra om man kan ha någon form av vetenskaplig utvärdering av hur de här pengarna används, som kanske visar på att här når man målen jättebra och så vidare, men här finns det vissa brister. Då kan man luta sig mot en sån utvärdering för att kanske ta lite pengar där. Jag säger inte alls att det kommer att bli så, men man kan fundera om det kan vara så. För att det kommer en diskussion om pengarna och var pengar finns till kultur och hur de används, om det blir så, vilket vi inte hoppas, att det blir sämre tider. Och vad skulle det få för konsekvenser? Är det bra eller är det dåligt? Ja, jag tycker ju så här, precis som jag sa i mitt förra inlägg, att de pengar som fördelas synligt, jag säger så, till kultur idag via bland annat kultursamverkansmodellen, de pengarna går till en annan sorts kultur än de pengar som fördelas via folkbildningsanslaget. Och själv tycker jag att folkbildningsanslaget är alldeles utmärkt komplement för att nå andra grupper, nå andra typer av kultur, för att nå in i inlandet. 25% av resurserna används till glesbygdskommuner som utgör 10% av kommunerna i landet. Så att jag ser det här som ett väldigt viktigt komplement. Men som sagt, och allt går bra så länge pengarna finns kvar. Men skulle det hända något, då blir det diskussioner, tror jag. Ska vi ha kvar de stora etablerade institutionerna? Ska vi nagga dem i kanten? Hur mycket pengar ska vi kanalisera ut till folkbildningsverksamhet? Men en helig ko har väl varit att man inte ska röra någonting inom folkbildningen, utan att man måste få bestämma själv, att det hör till processen. Men vad säger man då om man ska in och styra?
Ja. Alltså för oss så socialdemokrater så var det väldigt tydliga med det att staten ska sätta upp mål och syfte med varför man fördelar de här resurserna till folkbildningen. Men det är folkbildningen själva som ska styra vad det är man vill göra. Och det tror jag är otroligt viktigt. Och precis som du pratar om att det är ju faktiskt genom att folk själva får bestämma vad det är man vill göra. Och att studieförbunden själva beslutar sig för utifrån vilken inriktning de har. Vad det är de vill välja att lägga sin verksamhet inom. Och det tror jag är jätteviktigt. Nu ser vi ju, jag menar, du pratar varför om... Varför är det viktigt? Ja, men alltså det är ju själva tanken med folkbildningen. Det fria och frivilliga och att man själv ska kunna styra, deltagarstyrt till exempel. Och då tror jag att det är jätteviktigt att man har samma synsätt utifrån de organisationerna som jobbar med det. Att det är de som också ska få styra. Sen är det ju så att jag menar, staten sätter ju ändå upp mål och syfte. Så det är inte så att man bara delar ut pengarna, utan vi har ju också bestämt politiskt att det här vill vi att ni ska fokusera på. Men sen bör man inte göra det i alla delar. Men för mig så är det helt självklart och därför så blir jag ju lite förfärad när jag ser litteraturutredningen som kom i höstas som säger de, som utredning så får de inte lov att lägga några förslag som kostar pengar och då blir man ju lite bakbunden såklart. Men där säger man ju att man tycker att man ska ta 30 miljoner från folkbildningsanslaget och lägga på läsfrämjande insatser. Och det kan man ju tycka, ja det är ju behjärtansvärt för det är ju jätteviktigt att vi jobbar med läsfrämjande insatser. Det tror jag vi allihopa tycker här. Men det måste vara studieförbunden själva som beslutar över det och inte att man börjar rikta, för börjar man där, det tycker jag blir faran, att man säger okej, 30 miljoner vi jobbar säkert, alltså studieförbunden jobbar säkert med den verksamheten ändå, men då börjar man ifrån politiskt håll och styra och så sätter man 30 miljoner till det och så sätter man 30 miljoner till någonting annat och helt plötsligt så finns inte det där fria och frivilliga kvar. Och hur ska man säkra det då? Att det fria finns kvar? Ja, det är ju politiskt. Att vi faktiskt har det fria fortfarande kvar ifrån statligt håll. Skiljer era åsikter er åt där i kulturutskottet när det gäller det här? Nej, vi kan väl säga att jag var väldigt orolig när vi fick den borgerliga regeringen att man faktiskt skulle börja skära i folkbildningsanslaget och att man inte skulle fullfölja det som vi redan hade startat med folkbildningspropositionen som kom 2006. Men man fullföljde faktiskt det och har inte skurit i folkbildningsanslaget från statligt håll. Däremot så vet jag, har haft debatter med nuvarande kulturministern i riksdagen innan hon blev minister och satt i riksdagen om just den här typen av program vad det gällde studieförbundens kulturverksamhet. Där hon tyckte att ja, men det är ju mer av hobbyverksamhet, det kan ju vuxna människor betala för själva. Som tur är så har inte det kommit fram i regeringsställning. Men det är Moderaterna, så är det kulturministerns syn innan hon blev kulturminister. Nu har vi ju ingen moderat här, kanske någon i publiken. Vi får se. Ja. Nej, men alltså jag håller med den helt att det ska vara det fria kulturlivet och att man inte ska styras. Men sen kan man ju inte som kommunpolitiker ändå låta bli att fundera över. Här gör vi kulturprogram som omfattar kommunen. Vi har inriktningar, vi har prioriteringar. Och sen samtidigt så lägger vi en del av vår budget till studieförbunden utan att där de kan ha någon chans eller de har en möjlighet att följa programmet naturligtvis, men de har en full frihet att göra med vad de vill. Det kan man ibland som kommunpolitiker säga, det vore bra om vi kunde fördjupa vårt samtal med studieförbunden och säga att det här är kommunens inriktning på kulturen i Jönköpings kommun. Hur kan vi samverka i det? Hur kan vi göra att vi når målen tillsammans ännu bättre? Det är inte styrning, men jag skulle önska att målsamtal kunde fördjupas. Fast det finns väl ingen som hindrar Nej, det idag? Nej, det gör det inte. Men det är ett nytt sätt att tänka. Och det gäller ju att vi skapar förtroende för varandra. För annars om man går in i det samtalet så finns det ju alltid naturligtvis från er sida. Ah, nu vill de kontrollera oss. Mm. Eller nu vill de ha ut någonting av oss. Ja, vi vill ha ut någonting. Vi vill ha ut ett bättre kommunalt kulturliv. Mm. Men då är frågan vem som ska styra det då? Vem är det som gör bedömningen? Vad är det bästa kommunala kulturlivet? Det som vi är det studieförbunden program. Är det politikerna? Ja, har vi ett gemensamt programtaget så måste man också respektera det. Deltagare, tänker jag. Jag tänker så här, en verksamhet som har funnits så länge och som har en stark tradition behöver ju också utvecklas. Och nu, alla här är väl med i Facebook eller olika sociala sammanhang eller så. Hur får man det att bli levande inom folkbildningen? Jag vågar folk med sig dit, tänker jag. Och det var ett förfärligt twittrande här på förmiddagen om det här seminariet till exempel. Så att det har plingat i min telefon hela förmiddagen. Så det är nog ingen fara, det är jag inte dugg orolig över. Det blir Sen ingen är det en folkbildande uppgift, tycker jag, att fler människor är med i den digitalisering som pågår.
det handlar mycket om äldre men också om andra som känner ett motstånd mot att använda de här digitala hjälpmedlen och som hamnar utanför och som inte riktigt snart kan fylla sin medborgarroll, för både myndigheter och banker och vad det nu är kräver av oss att vi ska vara online. Men mötet mellan människor som är så viktigt, som är en grundprincip, vad händer med den? Mm. Jag tror att vi ska jobba med att jobba med digitala möjligheter, att jobba med studiecirklar på nätet, att kunna ha verksamheter vi kan mötas på nätet. Det tror jag vi ska göra och måste jobba med. Men jag tror att vi måste fortsätta jobba med det personliga mötet väldigt mycket. Men använda det digitala in i det, att kunna använda det som ett stöd för mötet. Det tror jag vi kan bli bättre på. Jag tror vi kan bli bättre på digitala cirklar också. Men att säga liksom att vi ska gå in och bara, nu ska vi köra digitalt för det är fräckt, va? Nej. Vi ska jobba med det som ett komplement och så, men vi ska inte ta bort det personliga mötet, det tycker jag inte. Tobias? Jag är inte säker på att man ska se en motsättning där. Precis som vi sa här så vi står här fysiskt närvarande allihop. Vi har möjligen lyssnare och tittare som inte är här fysiskt närvarande och det twittras en massa. Och det är liksom verklighetsdelar som läggs på varandra. Vi pratar om komplement till varandra. Jag tror inte att folkbildningen ska bli digital. Jag tror att det vore ett misstag att försöka ersätta saker med det. Även om en del verksamhet via nätet kan vara bra. Däremot kan jag tänka mig att utvecklingen kan bidra till att delvis bearbeta ett annat problem som folkbildningen har, nämligen att studieförbunden ibland kan vara lite isolerade från varandra. Olika föreningar kan vara en smula isolerade från varandra även inom samma studieförbund. Många studieförbund arbetar med detta allihop, tror jag. Men det är ändå en process som man kan behöva nya verktyg med, och att då blir det lätt att hitta nya modeller för att nå ut med information. Det är ju användbart. Sätt att på vilka vanliga deltagare kan prata om saker de har varit med om själva i en offentlighet är ju en stor möjlighet. Klassen. Ja, vi har ju också ett uppdrag att följa vad som händer. Det står att vi ska ägna oss åt omvärldsbevakning, men vi har själva tolkat som att vi ska ägna oss åt omvärldsanalys, som innebär att vi inte bara ska följa vad som händer, utan vi ska också försöka tolka, förstå skeenden och visa på trender, vad händer i framtiden och kunna förutsäga någonting. Och vi ser ju lite grann trendförändringar i den här analysen som Tobias har gjort. När det gäller intresset för studiecirklar kontra de här programmen och så vidare. Det är självklart angeläget att följa och försöka förstå det. Vi träffas en gång, första tisdagen i varje månad, dagen efter larmsignalen går, har vi spanarmöten på vår myndighet. Då vi ska ta med oss input in och fundera kring saker och ting. Och just när det gäller, Tobias har tidigare hjälpt oss i en annan studie och tittat på ideellt arbete inom kultursektorn och konstaterat att den förändras ganska drastiskt just nu. Man vill inte jobba i föreningar, ingen vill vara ordförande och sekreterare och föra protokoll och ha möten och så, som man gjorde för 10-15 år sedan. Sannolikt så ändras folkbildningen ganska dramatiskt. Jag har inte svaret på den fråga jag nu ska ställa, men det vi absolut kommer att göra på vår myndighet är att titta på vad som händer i folkbildningen. Försöka se vad är det för trender, försöka spana i framtiden. Det kanske folkbildningen står inför dramatiska förändringar. Kanske är det en väldigt positiv utveckling som folkbildningen står för. Eller också kanske delar av den börjar vara förlegade. Törs jag säga det i det här sammanhanget? Ja. Jag släpper ut en boll här. Att folk inte vill vara aktiva i föreningar det är inte ens en sanning med modifikation. Okay. Det är färre okay. Än för 20 år sedan. Men svenskarna är fortfarande ett av världens mest föreningsaktiva folk. Fast det går ner. Men färre, det går ner. Det du själv som har sagt, jag tolkar det. Jag vet, det går ner. Men jag tror att det är en annan som slår igenom där jättemycket. Det är den enorma urbanisering som pågår i det här landet. Som gör att, och som också handlar om att man bor i en storstad, man har pendlingstid, livet blir lite mer komplicerat och man har mindre utrymme. Absolut. Det tror jag påverkar folkbildningen. Och kommer fortsätta. Men vad kommer att hända framöver? Nu är det 17 kommuner som inte ger studieförbunden någon ersättning alls. Eller hur, Tobias? Det var siffrorna. Ja, jag tror det. Ja. Vad säger det? Samuel? Ekonomisk situation tror jag att du pekar på. Och då är det väl så där ibland när man sitter, man har en påse pengar och hur ska man fördela det? Och först så tittar man på vad är vi tvungna enligt lagstiftningen och erbjuda våra medborgare i den här kommunen. Det är det man tittar på först. Och sen så
kapar man. Och kanske lättast att kapa där man inte känner att... ja, där man inte känner till verksamheten mest kanske. Om det kan vara så. Får jag ställa en fråga, vilka kommuner är det? Är det något kännetecken på de kommunerna? Ja, det kan man säga. Det är kranskommuner till storstäderna i väldigt hög utsträckning. Ja, och de har intressant. I väldigt hög utsträckning en stark blå majoritet. Sen finns det en mindre grupp och det är riktigt fattiga inlandskommuner. Mm. Och det tror jag är, där är Gunillas förklaring den rätta. I de här andra kranskommunerna så åker man ju snålskjuts på sina grannar helt enkelt. Det finns ju studieverksamhet, studieförbundsverksamhet på Lidingö, fast de inte haft något kommunalt bidrag till studieförbunden på många år. Men det är andra som betalar. Styrningen har också förändrats lite, som till exempel i Helsingborg i din rapport. Där är det så att det är ett ansökningsförfarande. Det betyder ju att man har en starkare styrning. Är det någonting som kommer att utvecklas? Jag tror att det finns en sån tendens. Det är en av fyra kommuner vi har tittat på som har ett ansökningsförfarande för en del av sina pengar, ska man väl säga. Men att kommuner vill styra kulturpolitik och sina bidrag mera, det tror jag är en trend. Det ser man igenom andra kulturpolitiska områden och det är ju samma kulturpolitiker. Och i det här fallet när vi pratar om politisk styrning, så om staten skulle vilja börja styra mera så skulle det vara stort. Men vi har inte riktigt sett det i någon större utsträckning ännu. Vi har inte sett någon omvälvning där. Men i till exempel Helsingborg så har man ju gjort om bidragssystemet. Och istället för att ge bidrag efter volym så ger man bidrag efter vad studieförbunden ansöker om att de vill göra, så att säga. Och då har man ett politiskt beslut på, ska ni få göra det här eller det här? Så det är ju en kraftigt ökad styrning. Hur gör man i Jönköping? Nej, det är volym fortfarande. För jag känner att, kan det inte vara så att då skulle jag vara studieförbund så skulle jag sticka upp ett finger och känna vart blåser det. Och då söker jag i den riktningen för att få medel. Och det är ju ingen lycklig utveckling. Så att jag kan förstå Helsingborg, men det finns alltså en baksida. Jag tror att man måste hitta någon annan väg för att gemensamt nå de kulturpolitiska målen. Samuel? Alltså jag tror att det är, inte tror, jag är övertygad om att det handlar om att öka dialogen mellan kommuner och studieförbund. Det handlar om det, va? Risken är att man hamnar ett annat i det här vattnet, att den ska få en styrning. Va? Och tyvärr är det ibland så att vi blir utgiftsposten. Va? Du tittar i kommunala budgeten, förlåt. Men och så kommer studieförbundspåsen till höger. Och så är det lätt, för man vet inte. Va? Alltså, hur kan vi, så det ligger ju både på oss, men det ligger också jättemycket på politikerna. Det är inte bara vi som är dåliga på att marknadsföra oss och synas, utan få den dialogen och synligare det vi faktiskt gör, så att vi inte blir utgiftsposten. För det vi gör skapar jättemycket engagemang för jättemånga i samhället. Så det är ett samhällsengagemang som är enormt som finns där, va? Som kanske inte alltid syns. Det kanske inte är så att jag som sitter på studiecirkel X och läser X fråga ställer mig upp på barrikaderna jämt, för att jag som finns i dramagruppen alltid ställer mig på barrikaderna. Men jag finns där. Hur kan vi synliggöra det bättre? Klas-Juna, vill du säga något här? Bara en kort reflektion kring eventuell styrning av folkbildningsanslaget och hur det kan gå till. Vi har ju som sagt ett särskilt uppdrag att utvärdera kultursamverkansmodellen. Och väldigt kort så kan man säga att det handlar om att regionerna ska skriva fram en kulturplan där man tänker sig, man målar fram på 3 års sikt ungefär hur man tänker sig att kulturen ska utvecklas i regionen. Och sen så söker man pengar i en dialog med Kulturrådet för att få finansiering för de här förslagen. Det finns regioner som har börjat att inkludera all kulturverksamhet i den regionala kulturplanen. Inte bara det som ska finansieras via det anslag som är tänkt. Och där så kan man då välja att lyfta in folkbildningen eller att inte göra det. En trend kan möjligen vara att det är fler och fler som ser det, tar det här helhetsgreppet på kulturplanen och lyfter in folkbildningen och bjuder in till dialog. Men då finns också en risk att man vill styra lite mer. Ja, Tobias? Mellan politiker och folkbildning. Och det här säger också något om hur Sverige har förändrats de senaste 30-40 åren. För 40 år sedan så hade vi inte talat om en dialog mellan politiker och folkbildare. Därför hade nästan alla, åtminstone kulturpolitiskt och utbildningspolitiskt intresserade politiker, folkbildningsbakgrund. Därför de hade folkrörelsebakgrund och hade ofta varit aktiva i studieförbund. Och nu är det mycket färre. De flesta politiska partier är visserligen med i studieförbund. Men väldigt många politiker har inte den bakgrunden och känner inte riktigt till det. Och då måste man hitta nya former. Och det tror jag är det ni söker efter nu. Och vi är inte riktigt där ännu. Och det är en farlig sits för folkbildningen, inte minst.
Vill du säga något? Ja, alltså, kopplat till kulturplanen är det kanske inte det vi ska samtala om här, men alltså, det finns en risk kan jag känna de gånger när jag har sett folkbildningen, när man lyfter in folkbildningen i kulturplanen så blir vi en institution snarare än att vi blir en del av civilsamhället. Och det tycker jag är lite farligt, för vi är en allra högsta grad en del som kanaliserar ett engagemang i civilsamhället, men när vi blir satta med en rubrik som en institution, då är man inne kanske i styrandet istället, och det måste vi jobba med. Och om det inte blir några pengar alls till folkbildningen, vad händer då? Vad skulle vi ha för Sverige då? Vad skulle hända? Ja. För en berättelse jättekort. För många år sedan, så har vi jobbat med en stor kulturfestival i Jönköping som heter Ung Kraftfestival. Jag jobbade i 15-16 år med den festivalen. Och för något år sedan så träffade jag en kille upp i Stockholm som jag stötte på gatan. Och så säger han, ni vet det gamla vanliga hej och hallå. Och så säger han, tack säger han. Tack för att jag fick vara med och spela på Kraftfestivalen. Det är det som har gjort att vi fortfarande är engagerade idag. Och för mig så handlar det om vad betyder det. Alltså för det blir jättespännande. I nästa utvärdering kan jag känna vad betyder kulturprogrammen. Alltså få titta på det. Vad betyder det egentligen för människor? Den är ju svårare då. Va? Och det kanske man inte kan göra dagen efter. Utan det kanske man får göra med ett perspektiv då. Va? Men för det betyder ganska mycket. Alltså. Det handlar om människors engagemang. Människors utveckling. Men det är inte gjort på en dag efter. Utan det är, över tid måste man titta. Kan, ja. För att du skulle få ett demokratiskt underskott utav väldigt många människor som inte får den möjligheten att komma in. Och vad betyder demokratiskt underskott? Ja, vad men färre alltså? Personer som faktiskt är med och påverkar sin egen situation men också samhällets utveckling. Som är med och ja, påverkar, som är med kanske i politiska partier eller olika organisationer, föreningar som för fram sin talan. Och som vågar, alltså det finns ju många exempel på personer som växer som har varit med i studieverksamhet. Alltså inte minst det att man faktiskt vågar räcka upp handen eller att man vågar säga någonting på ett föräldramöte. Det kan vi tycka som sitter här, det är väl självklart, det vågar man väl. Men så är det ju inte. Så att det finns jättemånga delar i som man skulle förlora om man inte hade studieförbundens verksamhet och även folkhögskolornas. Inger. Nej, men utan folkbildningen så skulle insatserna bli fruktansvärt trist, tråkigt och mörkt. Det är det första steget. Ingenting skulle ju hända när vi liksom bara kan sitta där och sappa kanske. Men det är det första steget. Det andra steget som då är värre, det är ju detta att människor inte kommer ha ett engagemang. De vet inte hur man ska bete sig. Och då är det ju lätt att man tar sig över utav antidemokratiska krafter. Man blir duperad, lurad in i någonting annat. Och det är väl det värsta. Men två steg i helvetet. Jag håller både med Inger och har en helt annan uppfattning. Så underbart! Jag håller med. Landet skulle bli tråkigare, det skulle bli tristare, det skulle bli gråare på många sätt. Men att inget skulle hända är helt fel. Vi har gjort omvärldsanalyser och tittat vad som händer i länder där man skär kraftigt i kulturbudgeten. England, Holland, Spanien, vissa stater i USA, Ryssland, Östeuropa. Och människor som är intresserade av kultur och som utövar kultur är extremt kreativa människor. Om jag är intresserad av popmusik och vill spela ett band och jag inte får starta en studiestyrka och få pengar, då lägger jag inte undan gitarren och säger jag spelar inte om jag inte får pengar. Utan det kommer andra sätt att finansiera. Det föds en massa kreativitet i det här. Vi har precis haft ett seminarium före lunch som handlar om crowd culture och crowdfunding, som är en extremt växande stark rörelse, eller starkare än inte i Sverige idag. Men i de länder där man har gjort de mest drastiska nedskärningarna, där växer det här absolut kraftigast. Donationer ökar starkt, andelen frivilligt arbete, ideellt arbete i kultursektorn växer. Det händer massor med saker, men det är en väldigt drastisk åtgärd. Men att tro att ingenting händer och allting dör ut om man inte får pengar, det tror jag inte. Det kan bli så under en övergångsperiod, men någonting kommer att hända. Tobias? Så är det naturligtvis. Kultur och mänsklighet som företeelser står inte och faller med studieförbunden. Så långt är det sant, men om man ser på hur civilsamhället och det ideella kulturlivet och liksom små scener och sådana saker i landet är uppbyggt i Sverige, så finansieras det i väldigt hög grad idag via studieförbunden och de små scenerna där små band och små föreningar och små teatergrupper kan företräda ägs väldigt ofta rent praktiskt av studieförbund. Det är studieförbunden som bistår med ibland också den här gitarren som man inte skulle vilja lägga undan. Och det är klart att människor skulle kunna hitta andra vägar, men då frågan vilka. Civilsamhället i många länder är donationsfinansierat, men i Sverige beskattar vi på ett sätt som gör att det inte skulle bli så mycket.
Vi har inte en kultur av generationer. Det finns liksom, ja, människor skulle kunna arbeta ideellt, men svenskar arbetar väldigt mycket. Svenskar har, jag menar, både män och kvinnor arbetar väldigt mycket. I många länder bärs civilsamhället upp av kvinnor som är hemmafruar. Så jag menar, de lösningar vi har i Sverige, det här är den lösning vi har idag. Vi kan ändra en del i den och vi kan fundera på nya lösningar, men det här är liksom det vi utgår ifrån. Sen kan man säga att vi kan riva ner det vi har och se om det uppstår någonting nytt, men det är spännande. Men... Jag tror att om vi minskar på folkbildningsanslaget, ja, så kanske vi får en folkrörelse i Sverige. Det kanske blir en hel folkrörelse som vi gör. Finns inte den redan? Jo, men jag tänker en levande folkrörelse som har något att kämpa för. Är ni inte en levande folkrörelse här? Jag försöker vara lite provokativ nu. Nu tänkte jag att Inger skulle få säga något. Sen måste vi också släppa in publiken, för det har jag faktiskt lovat här. Så att är det några frågor så kommer de nu. Inger får säga. Nej, jag skulle säga att ibland kan man romantisera över detta. Att låt oss ha det riktigt besvärligt, så kommer vi att återuppstå och bli så mycket bättre. Men jag är lite rädd för att verksamheter som tror att bara vi blir tillräckligt fattiga så kommer det väldigt många andra och hjälper oss. Och jag håller nog med om det där hemmafrusyndromet och England. Ni vet, tanterna som kommer med blommor och dekorerar kyrkan. Vi är inte där och jag tror inte vi kommer dit heller. Så att vi får nog gemensamt slåss för folkbildningen. Vi kanske inte vill dit. Nej, det sa jag inte. Är det några frågor? Ja, där. En mick kanske där. Ja, du ska också, Torsten. Hej, Berit Svedberg heter jag, kommer från Kulturförvaltningen i Stockholm. Jag har en fråga till dig, Claes Uno. Om du kan säga lite mer om hur du tänker och hur ni tänker kring det här nya uppdraget som ni då får enligt det här betänkandet. Alltså, hur ska man utvärdera? För jag tycker också det är väldigt intressant när det gäller det vi har fått reda på idag, att studiecirklarna minskar, kulturprogrammen ökar. Och hur ska ni utvärdera de här kulturprogrammen och vilka som går på dem? Det är också intressant, tycker jag, hur mycket ett kulturprogram får kosta. Även om Thomas sa det här... Tobias sa det här att 8 med kvalitet är kanske bättre med aktivt än 80. Men vad får det kosta? Just den personen får i snitt 200 kronor i finansiering per kulturprogram. Okej. Vill du svara, Klassen? Ja, för det första så är det inte alls säkert att vi får det här uppdraget. Det hörs ingenting vad som händer med det här betänkandet. Kanske britten har hört något, men jag vet ingenting i alla fall. Om det blir så, vi jobbar ju med det vi kallar för mixed methods. Allt som vi utvärderar gör vi med både kvantitativa och kvalitativa metoder. Man måste ha bra grundläggande statistik. Man måste liksom veta omfattning och siffror och allt sånt här. Det är viktigt som en bas, men det räcker ju absolut inte för att förstå om man når målen eller inte. Utan man måste alltid komplettera det med kvalitativa metoder. Och man måste sätta det här i relation till de mål som finns. Och det är inte heller alltid lätt, eftersom målen ofta är övergripande och kräver att man på något sätt tolkar dem. Men vi har ju lagt förstås ett litet förslag, eller vi har tänkt eftersom vi finns föreslagna, hur vi ska gå tillväga. Som innebär att vi gör kontinuerliga utvärderingar genom att samla statistik, genom att göra vissa fördjupande studier och var tredje år ge en sammanfattande omdöme, om det blir så att vi får det här ansvaret. Mm. Nu var det nog Torsten först, eller var det där uppe först? Ja. Anders Sjöberg, Studieförbundet för vuxenskolan. Jag ska bara vilja lägga till en sak innan jag springer iväg. Jag tror att det är väldigt farligt om man har en utgångspunkt i att folkbildning bara håller på med kultur. Och därmed får man just den här effekten som du pratar om, att det finns regioner som vill flytta över de här pengarna. Folkbildningens andra del är livslångt lärande. Och så fort som du flyttar över det här, lägger in en kultursamverkansmodell, då kommer du att dra undan resurser ifrån det livslånga lärandet. Så att glöm inte det perspektivet. Torsten. Jag tror att frågan tangerades, men jag tror att det är oerhört väsentligt att markera att det finns jättestora inslag av ideellt arbete inom folkbildningen redan idag. Det är oerhört många enskilda människor som jobbar ideellt inom folkbildningen. Så det är inte liksom professionalism i alla led. Det tror jag är oerhört viktigt att markera. Sen tror jag att det är oerhört viktigt också att vi inom folkbildningen på något sätt är lite stolta, reser oss upp lite grann. När du frågar, kan vi komma åt de 17 kommuner som inte ger något bidrag idag, så tror jag att vi kan det.
Vi måste vara där, vi måste synas, vi måste tala om. Vi måste marknadsföra oss och beskriva vikten och mångfalden och omfattningen av folkbildningen. Från Folkbildningsrådets sida har vi ingen plan B som talar om vi skulle få ett mindre anslag. Utan snarare det utgår ifrån det som Gunilla tangerat, att man är rätt överens om i de politiska leden om vikten av folkbildning och utifrån ett samhällsperspektiv. Och med det så gör vi budgetplaner på att vi egentligen ska höja anslaget, inte sänka anslaget av någon plan B. Utan vi är oerhört optimistiska och det tycker jag att folkbildning ska vara. Nu får du säga något och sen så Britten får slutordet, för sen måste vi avrunda. Tror jag. Klockan, vad säger de som filmar här nu? Har ni koll på tiden? En till där uppe också. Ja. Men här först. Ja, hej, jag heter Victoria Hallberg, kommer från Sveriges hembygdsförbund. Och ja, jag blev lite fundersam när Myndigheten för kulturanalys, du pratar ganska mycket här om att det kan finnas risk för nedskärningar i folkbildningen och det berördes väl av flera. Jag vill också anknyta till ett av alla många seminarier här som handlar om hållbar utveckling. Vi står ju inför milt sagt stora förändringar och utmaningar som det kallas för i vårt samhälle. Vi står också med ökande klyftor, ekonomiska och kanske eventuellt också i demokratiskt perspektiv, ökande klyftor i vårt samhälle. Och jag vill påstå att folkbildningen är en av de krafter som kan motverka ökande klyftor i samhället som vi behöver mer och mer än någonsin idag. Och sen det här med hållbar utveckling då. Jag tror att folkbildningen är en förutsättning för att vi ska klara de utmaningar vi står inför. Så jag skulle önska mig en enormt stor satsning på folkbildning. Av väldigt många skäl. Inte bara livslångt lärande som är väldigt viktigt i sig. Kultur som är viktigt i sig. Men jag skulle vilja säga för samhällets skull som helhet. Satsa på folkbildningen mycket, mycket mer än vad vi gör idag. Är det en politisk fråga? Ja, som liksom man kan gå ut med och liksom vinna röster på? Eller? Ja, absolut. Det är det. Jag tycker, alltså, nu, idag har vi bara pratat just kulturverksamheten. För mig är ju alltså, det livslånga lärandet. Och det hänger ju ihop med kulturverksamhet. Det går ju liksom inte att göra två olika delar av det egentligen. Men här har ju folkbildningen ett jättestort ansvar. Och jag tycker nog ändå att det finns en del orosmoln med att det finns någon diskussion om att kanske plocka ifrån studieförbundens kaka och lägga mer på folkhögskolornas. Det är ingen som har sagt det riktigt tydligt utåt, men jag har liksom börjat att känna ifrån vissa borgerliga partier att man börjar att svaja lite där. Och för mig är det helt självklart att vi ska satsa på folkbildning och vi behöver jobba ännu mer. Vi behöver satsa ännu mer på det livslånga lärandet och på utbildning. Absolut, så som det ser ut idag med väldigt hög arbetslöshet. Mm. Nu är det en fråga där och sen är det Britten. Mm. Mia Hallin jobbar som verksamhetsutvecklare för Studieförbundet Vuxenskolan här på Gotland. Och en diskussion som vi för rätt mycket och som jag tycker är viktig i det här, det är ju, gör vi rätt saker? Speciellt med kultur. Alltså, jobbar vi mot de mål som folkbildningen har med den verksamhet vi har? Systemet är ju så att det gynnar om man har lätta timmar, så att säga. Man har föreningar som kanske ändå skulle ha sin verksamhet utan vårt stöd, men de är bra att fånga in för att de ger mycket timmar och så där. Det är en viktig fråga. Är det någonting man tittar på? Alltså, uppfyller vi de mål som vi har med den verksamhet vi har i studieförbunden? Och kanske speciellt när det gäller kulturarrangemangen. Så. Nu är det Britten och sen får vi avsluta. Jag tror att vi är ganska så bra i tid här nu. Det sista som kan jag svara på direkt, därför det är ju bland annat det som är studien nu. Studien nu handlar ju om att dels att titta på vad kulturprogrammen betyder på samhällsnivå. Och sen handlar det om vad de betyder för både medverkande och vad de betyder för deltagarna. Och det är ju precis av det skälet som du påtalar. Att man ska få mer kunskaper om vad just kulturverksamheten brett sett kan ge i samhället. Men innan jag lämnar över och tackar er så vill jag ändå säga att det finns en fara. Men som också är en möjlighet. När vi får analysmyndigheter eller vi själva gör utvärderingar som speglar
en dimension eller ett perspektiv, vilket är kulturen. Vad betyder folkbildningen för kulturpolitiken? Vad betyder folkbildningen för människors delaktighet i kulturlivet? Då är det vi tittar på. Men det är inte det som folkbildningen är bra på. För folkbildningen är faktiskt bra på att möta människors behov av kultur och bildning i bred mening. Och det innebär inte att man är det ena eller det andra, utan man är väldigt många saker för människor samtidigt. Och lite av problemet nu för er politiker och andra, det är om vi strimlar vår bild av vad olika civilsamhällsorganisationer eller folkbildningsorganisationer bidrar till i samhället och inte försöker att se det brett. Då kommer vi att missa mycket. Och jag tror också att vi kommer att fatta felaktiga beslut. Alltså baserade på ett alldeles för smalt underlag. Så fundera i bemärkelsen att väldigt många deltar i folkbildningen som faktiskt tillhör väldigt olika socialgrupper i samhället. Var finns de mötesplatserna normalt idag? Hur bor vi? Var möts vi? Vi har väldigt många äldre som deltar i vår verksamhet. Många med särskilda behov. Det är en folkhälsofråga, men det är också en värdighetsfråga. Alltså vi har väldigt många dimensioner som jag tror att det finns risk för att vi tappar bort om vi inte gör de här lite större utvärderingarna eller belysningarna av svensk folkbildning. Och Folkbildningsrådet har aktivt försökt att titta på olika delar och inte strimla dem utan försöka att sätta samman dem. Och då vill jag säga till alla er att det gör vi nu 2014. Då samlar vi all utvärdering som Folkbildningsrådet har gjort sedan vi startade upp det. Det gör vi en samlad analys om för att just kunna ge den här bilden. Vad betyder folkbildningen för deltagaren och för samhället och för de medverkande? Så vi hoppas att vi kan ge fler svar på detta. Och nu ska jag tacka er. Och då tackar jag er dels med lite energikick, för det kan man behöva när man har medverkat på det här sättet. Men lite bildning också. I digital form om ni vill. Eller så kan ni få den som på utskrift, tror jag. Det är nog inga problem. Så tack ska ni ha. Och vi ses kanske imorgon. Klockan 13.00.